Före dagens match så träffade Sten Rosenberg Manny Dice för en intervju. För mig är den här killen som sitter mitt emot mig grabben som spelar med det största hjärtat i hela ligan. I just tell them that you have the greatest heart in the whole basketball league. What, how important is the heart for you? The feeling? I think it's the most important thing. I think it starts from within. Then it moves to your feet, your hands. Then you start to play. But that's where it all starts, right here. I got that. I appreciate the compliment. Can it be a problem? Too much heart, less thinking? Sometimes, but I don't worry about that. I think that's for a different kind of player. Maybe, you know, maybe the guards who have the ball more and take care of more of the plays and stuff like that. But for myself, when I get it, I just do what I can. Tell me a little about Manny Dice summer tour. Yeah, the summer tour, that's for the kids there. You know, we go out there, we hand out free prizes, we try and help kids. We have a certain thing in Olota about values. We call it OA values and Olota values. And, you know, it's about being responsible and as such. And I like to go out and help the youth in Stockholm kind of be a little more focused. We use basketball as the focal point, but really the idea is just to be a better person in the community. How do you see the basket league in Sweden? Is it good or? Well, yeah, you know, it's good basketball. I mean, I've played a lot of places and, you know, a lot of good players are here. But I'm not really sure what they need to do to make it maybe get back to where it was in the glory days as, you know, Jan Carlson calls it back then. But, I mean, it's just fine now. There's a lot of places, a lot of countries in the world that don't have basketball as good as this. There's some countries that have basketball better. While I'm here, I'm just going to try and enjoy it. Your own future, will you stay in Sweden? Swedish citizenship? Swedish national team? Well, the Swedish national team, that's on those people up there, people with the mic. That's everybody else's decision. I think it'd be a great honor to be able to represent this country. But as far as anything after the end of this season, that's just the future. Right now, I'm in the right now. Skön kille. Hjärtat, inställningen måste vara med för att hela kroppen ska fungera för att man ska kunna spela basket, pratar Manny Dice om. Han berättar också om sin sommarturné som handlar om att gå ut och möta ungdomarna, spela basket tillsammans med dem, prata också om olika värderingar här i livet. Han gillar givetvis svensk basket, men den kanske kan bli lite bättre som den var en gång i tiden när Jonte och de härjade under korgarna. Och om framtiden och spel i det svenska landslaget, ja, det är upp till andra att bestämma det. Mm. Vad tycker du om Manny Dice som spelare och person? Jättebra returtagare i första rummet. Mycket bra basketspelare dessutom. En människa med stort hjärta. Han pratade om sin summer tour där han är ute med de grundläggande värderingarna som 08 och Human Rights står för. Och han försöker sprida det ut till barn och ungdomar i Stockholmsområdet. Fantastiskt. Vad är hans styrka som spelare? Definitivt returtagningen och sättet att engagera resten av laget. Idag har han tagit 8 returer. Jag tycker han varit ganska blek. Han tar ändå 8 i facit för första halvlek. Om du får välja ut en svaghet som han har då, vilken skulle det vara? Ja, det är väl kanske just det som han själv var inne på. Att han blir lite för exalterad ibland. Spelar med för stort hjärta. Väljer att ta dumma avslut om man som motspelare lyckas stressa honom till att försöka skjuta utifrån lite grann som inte är hans styrka. Det skulle vara det då. Dennis, vad tycker du om Manny Dice som spelare? Självklart, vi har varit inne på det och sagt det mesta, men jag tycker han är en riktig ambassadör för basketbollsporten här i Sverige. En enorm karisma och levererar på plan utifrån sina förutsättningar varje kväll, kväll ut, kväll in. Men det som imponerar mest på mig, det är han säljer sporten. De general manager Kevin Ryan och gänget nere i Fryshuset måste vara oerhört glada att ha en sån ambassadör i sin förening.